Nu har vi börjat denna jackpot-omgång. Startbilen släpper fältet i V75 avdelning 1. Vi noterar galopp för nummer 3, Loose Pride. Det är 4 Ilo Håleryd då som joggar till ledningen utan att Peter Untersteiner behöver bruka speciellt mycket krafter. Erik Adielsson tar då ut nummer 3, Loose Pride, i banan utan att störa konkurrenterna. Och vi har en odramatisk öppning på den första avdelningen där 4 Ilo Håleryd leder före nummer 2, My Boy. Där sitter Stig och Johansson i sulken på gång i spåren då. Nummer 6, Kejsare Sund, som körs av Torben Jansson. Kejsare Sund som glider fram till ledaren och där får gå kanske en otacksam väg. Om nu inte 8, Flash och Victor avlöser honom. Flash och Victor nummer 8 som Åke Svanstedt sänder iväg. Man har öppnat 1.15 första 500 meter. Då gick det fortare än det såg ut, Thomas. Ja, det gjorde det. Och dessutom så tappade Nobel Nalan mycket mark första biten. Men är nu på gång i spåren han också. Positionsväxlingar här i den inledande avdelningen där 7 Nobel Nalan är 1400 meter från mål, når fram till ledande 4 Ilo Håleryd, och ser de där då, där två hästarna som slogs i försöket på Axvalla in på mållinjen. 4 Ilo Håleryd i ledningen, 7 Nobel Nalan utvändigt om ledaren i ryggen på Nobel Nalan då, 8 Flash och Victory som Åke Svanstedt gav en perfekt position, 6 Kejsare Sund därmed som tredje häst i andra spår. Vi kommer fram till första varvet där och då tittar jag på tempot och konstaterar att man sänkte till 1.17,6 första kilometer. Ja, det är bra tempo på det här loppet med tanke på att banan är besvärlig. Tycker jag tittar på Nobel Nalan här utvändigt. De vidrigen sitter och håller rejält i honom, men än så länge så fungerar travet bra. Attacker då från kön. Nummer 1, Campbell House, en starttrygg herre som ger sig iväg. Vitklädd kusk i högerkanten på bild är Jim Frick, drar med sig ryggen då nummer 10, Supersingel. Du, Don Widgrens chans måste ju ligga i att nu sätta tempo på Ilo Håleryd för att kunna slå honom. Det kan ju bädda för en tredje häst. Ja, jag tror att Dan i det här läget väntar till kanske 500 kvar innan han börjar köra, eller när de kommer i sina attacker från köd. Men för att han kan avsluta Nobel Nalan 11, 10,5, 500 meter på riktigt bra förhållande, så han är inte osnabb. Där avläser jag tempo för 500 meter mitt i loppet. Bara 1.20 in i kurvan då. 4 Ilo Håleryd före 7 Nobel Nalan ute i spåren. 1 Campbell House är bra gående. Så vi vet att i ryggen på ledaren sitter 2 My Boy. Vi vet att invändigt där också är nummer 8 Flash och Victory. På väg in mot upploppet då. 4 Ilo Håleryd med 7 Nobel Nalan utvändigt. 1 Campbell House i tredje spår. Upploppsklockan har ringt. Här kommer de då med 4 Ilo Håleryd fortfarande med grepp. Ska han vinna fjärde raka för Peter Untersteiner? Det tar emot nu. Ute i banan kommer flera hästar. Campbell House är på gång, men fortfarande Ilo Håleryd med lite grepp. Ilo Håleryd fortfarande längd för ett Campbell House. Kejsare Sund är loss också, kommer kraftigt kvar. Men det är Peter Untersteiner som vinner loppet. Han vinner med en klar längd. Han fortsätter vinna den Ilo Håleryd och Untersteiner segerskäst. Den har vi vant oss vid. Den kommer det. Ja, nu måste jag och framförallt vara väldigt försiktig så att han inte orsakar en omstart till. För då blir han ju utkörd. De är iväg, ut i banan kommer hästar snabbt och Podgorica kan vara illa ute från sitt innerspår. Han är bra iväg från start, men ännu snabbare är från springspåren. Nummer 6 Redneck och 7 Sammy Bolden, medan Podgorica snyggt ut i banan. En galoppör från start var nummer 12 Cotton Eye Joe. In i kurvan då, Podgorica lite illa ute. Tas lugnt av Svanstedt som kör på säkerhet, och det är en riktig rysare som har tagit hand om ledningen, nummer 6 Redneck. Ja, det var till och med så att han trängde sig lite grann ut och störde superpuban nummer 3. Stig Johansson fick ta upp lite grann, men nu har det lugnat ner sig. Stig Johansson har valt att köra invändigt och därmed hittar favoriten Podgorica ett fint andra på utvändigt. Vilken lugn öppning första 500 meter efter 1.20,1. Ska jag också berätta att nummer 11, Nike, galopperade i den första kurvan och tappade så mycket att den grekiska gudinna tog det vara borta. 1400 meter från mål då, 6 Redneck i ledningen. En riktig rysare, en av loppets minst betrodda hästar. Var då snett utvändigt. Nummer 7 Sammy Bolden, invändigt är också perfekt placerad. Gunilla Ögren, Sartorius som är smart framlotsad av Robert Berg. Storfavoriten är Podgorica som du sa, Thomas, perfekt placerad som andra häst i andra spår. Framför nummer 2 Kenzo Hornline. Vi får en intressant mellantid nu när man kommer upp till 1000 meter och då stannar klockan på 1.21,0. Vad säger vi om det tempo? Ett väldigt lugnt tempo. Det här är ju den lägsta klassen i V75, klass 3, och det här är de minst rutinerade hästarna. Vi noterade att Podgorica travade lite grann på dåligt runt första sväng, och det är uppenbart så att här kör Åke Svanstedt väldigt mycket på säkerhet. Begär ingenting av sin häst utan bara följer med och hoppas att han ska hitta en fin rytning för sporten.
Efter den lugna inledningsrundan har då Tommy Hané bakom ledande 6 Redneck självmord skärpt tempot där framme nu 700 meter från mål. Leder alltså 6 Redneck för 8 Sartorius som kan fixa fina pengar till Gunilla Ögren. Utvändigt om ledaren 7 Sami Bolden. Sen måste väl snart Svanstedt göra någonting med Podgorica som är ute i spåren och försöker ett angrepp. 500 meter från mål då. Podgorica går riktigt, riktigt bra ut i spåren. Är på väg fram och övertar ledningen in i kurvan. Det gör han. Oj, vilken långsida han gick, Thomas. Ja, nu ser han väldigt fin ut. Och som det ser ut just nu så är det bara en häst på banan. Vilken uppvisning av Podgorica, dagens största favorit som har ryckt ifrån dem. Han leder med 20-30 meter. Han har krossat konkurrenterna. Det är en häst som har startat 8 gånger i karriären. Han har vunnit 5 segrar, är på väg mot sin 6:e seger i tuffast tänkbara sällskap. Åke Svanstedt tittar sig över axeln mot konkurrenterna men behöver inte befara någonting. Det är 100 meter kvar och Podgorica har fullständigt pulveriserat konkurrenterna. 3 Super Puma, Stig och Johanssons andrahandsfavorit, avslutar jättebra från kön. Det är långt före de andra, men vad gör det? Vi har en suverän vinnare utav klass 3-loppet. 17 sista varvet på imponerande nummer 1, Podgorica, Åke Svanstedt. Sen. Silverdivisionen V75 avdelning 3 är iväg. Starten har gått, körning på flera händer om positionen såklart, medan 10 Xerxes agger upp från sitt besvärliga startspår galopperar. Långt ut i banan 8 White Chiba som kanske försöker på ledningen, kommer inte ner, väldigt trångt om positionerna. Invändigt är det nummer 1 Adeline Match som sticker fram fötterna, så fortsätter väl Robert Berg och utmanar om ledningen. Klarar inte det utan så försöker Viklade Berg istället krypa ner ryggen, och mycket överraskande är det Peter Untersteiner som återigen har tagit hand om ledningen. Untersteiner som är en extremt skicklig spetskusk, gillar att köra i ledningen. Han trivs där, en duktig tempobedömare, söker sig ofta till ledningen och gör det väldigt, väldigt bra. Upp mot 500 meter där passerade Le Marche på snabba 1.14,6. Då satsar Hans-Petter Tolse med favoriten 5 Sörbol och som möter en försiktig inledning. Det verkar nästan som Hans-Petter körde på säkerhet. Sänder fram sin häst till positionen snett utvändigt om ledaren. Och då 1.400 meter från mål så har ni någon där. 1 Adeline Marche med 8 White Chivas i ryggen. Och favoriten lite illa ute utvändigt om ledaren i det vi kallar dödspositionen. Han har varit väldigt stark, klarat sådana här positioner förr, men det här är ett kvalificerat sällskap, så att vi skulle önska att för hans Peter Tolsens del att han hade fått en bättre position. På andra sidan minns jag att han vann sitt försök på Axvalla från exakt samma position. Man har passerat första varvet på 1.17,0, vilket är efter rådande omständigheter tufft. Man noterar bakom de tre ledarna att 4 Holyfield sitter som 3 på innerspår utvändigt om Holyfield nummer 2 och Revoir H som 4 i andra spår också. Nummer 6 upphållra. Mycket lågt tempo just nu. Ja, och det ska bli spännande att se vad Stig Johansson kan göra med sin Revoir H som sitter i ryggen på den stora favoriten nummer 5 Sorvolo. Här kan vi förvänta oss en match in på linjen. Långt från bak från kön attackerar då 3 Laroff. De var ju tvungna att göra någonting, köhästarna. I det låga tempot bakom Laroff så försöker Torben Jansson gå med sin häst nummer 11, Benning Ensign. Ute på långsidan då skärps tempot där fram och det märks eftersom köhästarna har svårt att komma ikapp. 16 meter från mål kan det rent av bli så att Untersteiner vinner igen. Med tanke på att han fick öppna ganska fort, bättre än 15 första 5, så borde han vara matt. Kanske får svar på det direkt nu när man är inne i sista kurvan och man attackerar från alla håll. Där är då fortfarande utvändigt den ledaren, favoriten 5 Sörvolo. I tredje spår attackerar 6 Upporron. Adeline Match försöker Untersteiner ta en fräckis med rycka undan. Där är långt ut i banan också 3 Laroff. Men fortfarande 1 Adeline Match, favoriten 5 Sörvolo är definitivt illa ute. Bakifrån anfaller de från alla håll. Här kommer de då med Adeline Match fortfarande flygande. Sörvolo har inte gett upp och får greppet. Titta, ska ni se. Trots det tunga loppet är norrmannen flygande och kommer att fixa det här. Sörvolo och Hans-Petter Tolsen, vi har en ny favoritseger på gång. Sörvolo taktar om lite grann sista biten in mot mål, rycker lite i huvudet, men det var kanske som han slappnade av. Vi har en norrman i vinnarskicken, Hans-Petter Tolsen efter seger med 5 Sörvolo. Vi har 2 omstarter i det här loppet. Vi ser om vi kommer iväg i tredje gången. De är iväg. Starten har gått. Jesse Liv som väntat långsamt från start, men Frick var ju mest intresserad av att han ser skulle trampa iväg först. Så galopperar hon. Inte oväntat stegar hon över i galopp kort efter start. Och favoriten är mycket, mycket illa ute här. Definitivt borta är nummer 12, Falnos L, som har galopperat så mycket att hon är definitivt ur leken.
galopp in i kurvan också för andrans favoriten 13 Flamma Stolt. Och nu är det väl på det sättet att det är bäddat för en överraskning. Kort galopp i kurvan för 3 Twigs Annie. Den tidiga ledaren är nummer 1 Star Dro som har tagit hand om ledningen med 4 Vinces Nordkapp i ryggen. Och favoriten långt ner i kön, Thomas. Ja, och hon är ju väldigt stark, men det här tror jag inte hon klarar. Intressant är att nummer 5 Maidon har kommit fint igenom från start och ser bra ut. Och det är en häst som regelrätt slog i sig liv för några starter sedan. Öppningen mycket måttlig på ledande 1 Star Dro som fick inleda med 1.21,4 första 500 meterna. Hon leder då 1400 meter från mål med nummer 4 Vinces Nordkapp i ryggen. Fram utvändigt om ledaren då 5 Maidon som körs av Björn Goop, son till Olle Goop. Så framgångsrikt är Björn Goop att han förra året valdes inte bara till årets kusk utan också årets komet. Specialist på ston Björn Goop, han har vunnit 7 V75 lopp varav 6 med ston. Kommer upp mot första varvet och stänger av klockan där. Konstaterar att varvet har gått på 1.21,7. Attack då från nummer 11, Tessa Galant, som Lennart Forsgren sände iväg. Där har Björn Goop inga som helst planer på att släppa ner Tessa Galant. Och en så skicklig kurs som Forsgren är riktigt illa ute. Ja, han gjorde en attack för att få överta positionen snett utanpå ledaren. När han misslyckas med det så är det bara i stort sett i upploppet. Hästen kommer att sacka och tappa mer och mer och är borta. Bakom Tessa Galanto på gång i tredje spår nummer 14 Whiskey Sour, Olle Goop i hästägar färg i grön dress. Bakom Whiskey Sour då också nummer 2 Jesse Liv som inte kan räkna bort helt. 700 meter från mål, de är ute på långsidan. Då kommer attacken från 9 Dana Dro som är ute i spåren och kugger. 1 Star Dro, 5 Maidon och 9 Dana Dro. Då så ser det ut just nu, 550 meter från mål. En helt öppen historia. Ja, det är det. Frågan är, kan då Maidon sträta emot här mellan hästar? Det ser ut som hon kan göra det. Kanske till och med kan överta ledningen och ta emot Dana Dro. Maidon håller på att överflygna nummer 1 Star Dro. Det är tuff körning här med 9 Dana Dro hängande i tredje spår. Bakom det smyger också 4 Vinces Nordkapp. Där är 6 Super Diva. In på upploppet och nu ska det avgöras. Upploppsklockan ringer. Här kommer de. Fortfarande då Maidon i galopp. Nej, hon har gjort bort sig där. Då är det Star Dro istället. Vinces Nordkapp ut mellan hästar. Här är en jätteskrätt på gång långt ut i branan Whiskey Sour. Fortfarande ett Star Dro med lite grepp. Här kommer hästar längre ut. Men det är Star Dro som kommer att ställa till med en praktsensation här. En 20-åtsare vinner det här loppet. 3 Twigs är i ryggen på ledaren med kraftig form. En segern till Åby. Segern till Stefan Söderqvist och 1 Star Dro. En champion Stig H. Johansson. Öppet lopp, detta klass 2, denna klass 2 final där startkommandon är igång. Och man är iväg. Starten har gått. Alla 12 hästarna travar. Snabb första biten. 1 BK såklart har närmast 3 Benito Fager. Så ger Thomas Urberg upp och backar ner i ryggen på BK som är 3 Benito Fager. Och så säger att jag sitter ensam i kommentatorskytten beroende på att Thomas Nilsson här kör med 6 Don Godiva. Lillebrorsan till Lovely Godiva som för övrigt har vunnit ett lopp före V75 idag. 1700 meter från mål och 1 BKs i ledning med 3 Benito Fager i ryggen. Illa till i spåren har 12 Controls Corral hamnat. Då måste Tommy Hanné avancera. Don Godiva med Thomas Nilsson har öppnat mycket, mycket lugnt från start och är sist i loppet hittills. 500 meter passeras då på måttliga 1.21,9. Då har 12 Controls Corral kommit ner snett utvändigt om ledaren i dödspositionen på väg i spåren då. Istället favoriten 2 Lovartsund som ställer och far och är en besvärlig herre. Stig och Johansson måste hela tiden sitta och passa honom och nu är han illa ute i tredje spår. Kanske får svårt att komma ner någonstans i banan. 1200 meter från mål då. Nummer 1 Bikos med vidkusk Robert Berg har i ryggen 3 Benito Fager utvändigt om ledaren 12 Controls Corral som i sin rygg har 7 The Black. Han har passerat varvet på lite bättre tempo. Det är en 20,5 och Controls Corral. Tommy Hanné verkar inte ha några som helst planer på att släppa ner favoriten 2 Lovartsund. Och där sitter då Stig och Johansson så vackert i tredje spår. Breves Express då, ja, han sitter som tredje häst på innerspår. Och därifrån måste ju Johnny Takter ha mycket tur för att komma ut. Utlämnar åt omständigheterna. Fram i spåren istället då nummer 4 Counts Suit. Också en osäker herre som har gått felfritt. Smygs upp i ryggen på 2 Lovartsund. Breves Express då, som alltså som trea på innerspår. Fortfarande sist i högerkanten på en bild. Nilsson med Lovely Godivas lillebrorsa. Nummer 6 Don Godiva. Tuff körning på långsidan då där 1 BKs fortfarande leder. 3 Benito Fager i ryggen på ledaren. Så är 12 Controls Corral på väg att ge upp när man närmar sig 500 meters pålen.
Vägen i sista kurvan då ger Controls Corral upp totalt och Benito Fager ut i banan tätt mellan positionerna nu när Thomas Urberg får fritt framför tre Benito Fager som glider fram till ett Picos. Ut i banan har två Lovarsund klara bekymmer, favoriten där bakom också fyra Count Zoo. Men då rycker Robert Bergman över ett Picos som får någon längd till godo på tre Benito Fager. De rycker ifrån fältet en aning, långt ut i banan också, sex Don Godiva på gång. Upploppsklockan har ringt. Här kommer de då med tre Benito Fager med lite grepp. Thomas Urberg tittar sig inåt, tittar sig utåt. Konstaterar att han har slagit nummer ett Picos. Vad händer mera? Breves Express mellan hästar försöker, ha fått fritt fram. Men kommer inte att räcka fram till tre Benito Fager som vinner en klockren seger för Thomas Urberg. Breves Express och Johnny Takter, ja de blev tvåa. 1998. Och de är väl. Stort har gått. Alla tio travar. Right on line, naturligtvis. Pintering. Oj, vad står som han är. Galopp för Lookout Victory. Hittar benen ganska snabbt, men tappar mycket position. I ryggen på ledaren Carl Otter, där fick Leif Vitas på en perfekt position. Och så är det Scandal Play som blev hängande som första häst i andra spår. Det var ingen bra position. Däremot mycket bra position för norrmannen Sju Gentle Star, som kom ner som andra häst i andra spår. Andra par utländigt. En väntad inledning. Ja, att Dragon Line skulle ta ledningen var väntat. Vi har hört förstått att taktiken är den att jag tar ledningen och jag vill hålla det så mycket längre det går. Det visste Gunnar Tollefsen bakom Gentle Star och kröp ner. Körde aldrig för ledningen. Öppning första 500 meterna på 1.17,6. Kan det ha varit taktik det här också från kretsen runt Right Online, att de så bestämt gick ut och sa att vi tar ledningen och släpper inte, för ingen utmanar ju. Nej, det är ju så att vi var ju tillfällig i fjol i de stora loppen, så var han lika snabbt, tog ledningen och släppte bredvilligt till någon annan för att hänga med så att säga i draget. Och det är klart att det tror nog alla att han skulle göra också, därför har man gått ut och demonterat detta. 1200 meter från mål då, fyra Right Online ledningen med den blå Atle Hamre, mannen med guldhjälmen. Utvändigt om ledaren hänger Scandal Play, fjolårsvinnaren nummer 5 i ryggen på ledaren 2, Carl Otto. Tempo, där trycker jag min klocka och klockan stannar på. 1.18,3, vad säger vi om det? Det är ett lågt tempo, banan är kanske någon sekund långsam, tror jag kanske. Men det är fortfarande ett lågt tempo, alla avvaktar. Jag tycker det är en spänning i hela fältet här, ingen gör någonting just nu. 900 meter från mål, då tar vi hela alla positionerna. Fyra Right Online med fem Scandal Play, utvändig temposkärpning nu. Ryggen på ledaren 2, Carl Otto, som utvändigt har 7 Gentle Star. Den trea på innerspår, kungen, sju, nummer ett rival Damke, som utvändigt om sig har sex Kramer Boy. Som fyra på innerspår, 9 Frisky Fraser. Där utvändigt 10 General Omemer, men han har långt fram och nu går det fort. Nu kör man riktigt, riktigt hårt och det är Scandal Play utvändigt ledaren som trycker upp fältet. Han har med sig, han får bra svar av Right Online i ledningen, har med sig Gentle Star. Kramer Boy sänds iväg drygt 500 meter från mål, tempo. Där trycker jag klockan. Nu är man ner i 13-klippet in i kurvan. Mycket, mycket bra tempo då när Kramer Boy kommit undan i tredje spår. Fem Scandal Play ser bra ut utvändigt om ledaren. Hamre hukar sig framåt bakom fyra Right Online. Carl Otto kan inte, Gentle Star kan inte. Det är fyra Right Online, där är fem Scandal Play som ser kanonfin ut. Kramer Boys är inte bra ut längst ut, General November. Här kommer de. Fem Scandal Play har trots sitt oförmånliga lopp fixat det här. Den hästen har greppet just nu. Ska han vinna igen? Han vann förra året. Här kommer de ut i banan. Scandal Play är trött. Eklöp ger honom den sista ansträngningen. Rival Arte längst ut. Gentle Star kommer tillbaka. Det går segt in mot mållinjen. Det är ett Gentle Star eller Rival Arte. Stenhårt! Hårt i mål i den. Vilken som var Stefan Söderqvist taktiken. Och får han sin önskeposition med Finishing Touch som trivs allra bäst i ledningen. Och då som trea på innerspår, en röd kusk. Det är Torbjörn Jansson i hästägarfärger. Han kör nummer ett Finally. Bakom Finally då Erik Adilsson som har bytt häst. Och här kör nummer fem Busy Ås som eventuell seger ger 300 000 kronor på 7-1. Gör en måttlig öppning första 500 meter efter 1.20. Då är det Erik Adilsson som är offensiv bakom fem Busy Ås och glider fram som första häst i andra spår. Drar fram där vit kusk in Frick som kör två Hunter Ladej. Nu går det så sakta, alltså nu upptäckte Olle Gopa att nu måste det hända någonting. Från kön redan på med favoriten nummer 10, Quintus Pay. Som kommer tuffande här då, 1300 meter från mål. Kommer sannolikt att landa utvändigt om ledande sex Finishing Touches. Finishing Touches som alltså ger 237 000 kronor på 7-1. Upp mot 1000 meter kommer sex Finishing Touches, passerar 1000 meter där. Då stannar klockan på 1.21,7. Mycket måttligt tempo. Ja, Stefan Söderqvist har styrt och ställt fram och bestämt det här. Och jag tror att han är väldigt nöjd med det här lugna första varvet. Nu kan han ta emot storfavoriten med varma servetter. 185 000 kronor, 3 kronprinsessa Sund sitter i ryggen på ledaren. Hon kan gå fort en bit om hon får luckan. Erik Adilsson fick då en perfekt position. Andra par utvändigt med 5 Busy Ås.
trea på innerspår vet vi att ett finally sitter där utvändigt. Två Hantala Day. Över en halv miljon på 7-1 om två Hantala Day vinner. Nu är de ute på sista långsidan. Lutar inte ändå åt Quintus Pay, Thomas. Han är ju så otroligt stark och visat väldigt bra form. Så att frågan är, men där har även Finishing Touches gjort som trivs där fram i ledningen. Det här kan inte på långa vägar avgjort. Vit kusk på väg. Halv miljon hästen. Två Hantala Day med Jim Frick i sulken in i kurvan. 400 meter kvar står Johan Edlund. Hur ser favoriten Quintus Pay ut, Johan? Jag tycker Olle Gubb ser belåten ut bakom sin 10 Quintus Pay. Jag tycker att han har skaffat sig ett litet övertag på ledande 6 Finishing Touches. Ni där hemma som har sträck för favoriten, ni bör vara förhoppningsfulla nu. 300 meter från mål. Håll i er, för nu ska kulorna fördelas. Upploppsklockan ringer. Här kommer de. 6 Finishing Touches har inte gett upp. 3 Kronprinsessas under ryggen på ledaren har krafter kvar. 10 Quintus Pay vet vi står ända in till mål. Ut i banan kommer flera hästar dykande. Fortfarande 6 Finishing Touches. Gubb som en mästare på måtta in det. Verkar ha lite kontroll ändå på hela 6 Finishing Touches.